När man är sjuk och går till en vårdcentral betalar man en patientavgift. Patient kallas den som är sjuk. Den största delen av kostnaden för vården betalas med skattepengar. Det gäller också den medicinen som läkaren skriver ut. Att läkaren skriver ut medicin betyder att han eller hon skriver ett recept som skickas till apoteket. Patienten går sedan till apoteket och köper medicinen. En stor del av kostnaden för medicinen betalas med skattepengar. Det finns olika sorters medicin på apoteket. Medicin som du kan köpa utan recept kallas receptfri. Medicin som du inte kan köpa utan recept kallas receptbelagd. Om man blir sjuk måste man kontakta sin arbetsgivare, ofta chefen, och sjukanmäla sig. Man får ingen lön den första dagen när man är sjuk. Den dagen kallas karensdag. Dag 2-14 får du sjuklön, 80% av din lön, från din arbetsgivare. Är du sjuk mer än en vecka måste du lämna ett sjukintyg till din arbetsgivare. En läkare skriver sjukintyget. Om du är sjuk mer än 14 dagar betalar Försäkringskassan ut sjukpenning. Hur mycket du får beror bland annat på hur hög inkomst du har. Är du arbetslös får du sjukpenning från Försäkringskassan från den andra dagen. Det kan hända att man har ett organ i kroppen som inte längre fungerar som det ska. Då kan den enda lösningen vara att byta ut det mot ett nytt organ från en annan människa. Det kallas att man transplanterar, flyttar, ett organ från en människa till en annan. Den människa som ger bort ett organ kallas en donator. Han eller hon donerar ett organ till en annan människa. Det är viktigt att man bestämmer sig för om man vill donera sina organ när man dör eller inte. Om man vill det ska man anmäla det på livsviktigt.se.